Já. Jag får frågor och diskuteras och så vidare. En människa som var väldigt orolig för framtiden. Hur ska det gå? Vad är det vi håller på med? Hur kan vi ha hamnat i det vi har hamnat i? Och så vidare. Och vad... Livet, alltså världen ser ut som den gör. Det beror på en massa saker. Massa beslut under väldigt lång tid. Allting, ingenting går alldeles fort. En del saker går fort och en del saker går mindre fort. Jag ritade en tidsaxel. Vänta här nu, ska vi se. Jag ritade en tidsaxel. Ser ni det? Och då är det saker som säger, det här är tid alltså. 1000 år eller 1 år eller vad som helst, vilken tid som helst. Så är det små saker som sker hela tiden. De här små ringarna, så. Och så är det, krävs det ett par sådana här små saker för att det ska hända något lite större, va? Och så ett par sådana här lite större saker och för att det ska vara något ännu större. Och ett par sådana saker för att det ska vara ännu större. Och så vidare, va? Det kan vara kanske inte bara 2, det kanske är 5 eller kanske vad som helst. Alltså. Så att det händer, en del saker går plupp, händer hela tiden. Och en del saker går med. Och du vet, när man kan, om man kan, en del kan säkert räkna ut de här rytmerna. De här tidsrytmerna. Och då i så fall liksom förutspå världen rent matematiskt, tekniskt, praktiskt. Vad är det som kommer hända? Ja, förmodligen det och det har hänt och genom historien så har vi lärt oss räva så att säga. Va? Så att om saker och ting går i rytm, för det gör det, va? Världen går i frekvenser och vibrationer och takter och rytmer och så vidare. Så att ibland är det ju kanske så här, om vi skulle haft en lite kraftigare penna, men det har vi inte. Det kan ju också vara så här då, att den här liten rytmen sätter fart. De här två små, de sätter fart på en större, som sätter fart på en större, som sätter fart på en större, som sätter fart på en större. Så att det går liksom fuff. Hur det nu gör då. Hur det nu låter. Men allting har en rytm. Allting har en takt. Sägs det. 369 är tre siffror som är väldigt intressanta. Väldigt intressanta. Och det finns andra siffror som också, du vet, 3:an och 7:an till exempel. Det är, 7:a används ju ofta i sagor eller trakter. Eller, du vet, enligt Bibeln så är 10 budord. Så står det 3 på den ena tavlan och 7 på den andra. Och 7 är ju en siffra som också, du vet, i Fångarna på fortet så tävlar man om 7 nycklar till exempel. Och det var 7 dvärgar och en snövit. Och det var 7 svåra år om du slår sönder en spegel. Och det var 7 sjösjuka sjömän. Men... Och så vidare. En del saker går i 7-årscykel, tror man. En del går i 3-årscykel. En del går i 6-årscykel. En del går i 9-årscykel. 9, 18, 27. 3 gånger 9. Där har det hänt väldigt mycket. Väldigt många kända människor.
pop, rock, filmvärlden. Många människor har dött vid 27 års ålder. 1927. I 9 års ålder hände det någonting för mig som var otroligt viktigt. Vid 18 års ålder också. 27 års ålder också. Och så vidare. Så det finns rytmer i världen. Och när du, och då pratar ju den här människan om världen, hur den kommer att se ut, hur den har sett ut hittills. Och politiskt, kriget, pandemier, hur kommer det sig? Var det 1400-talet som digrade, eller pesten, och sen 1700, va? Talet, pesten igen, och nu är det 2000-talet, så det är väl dags för en pest igen då kanske. Var 300 år är väl lagom att röja undan x antal människor från jorden. Kanske är det så. Jag åminner mig, jag såg ju på den här intervjun som Tucker Carlson gjorde med Putin, och Putin försökte berätta en historia som sträckte sig från 700-800-talet med någon gubbe som var svensk som hette Rurik, en viking, vikingatiden 750-1070-80 sådär, hände det väldigt mycket intressanta saker. Vikingarna var väldigt aktiva ute i världen. Kan man tro, kan man påstå, en del påstår. Väldigt dominanta och starka. Till och med långt ner i romarriket hade de makt och så vidare. Men Putin försökte förklara hur världsläget såg ut genom historia från 800-tal och Rurik och Rysslands blivande och så vidare. Och om man följer historia och då försöker lista ut framtiden, de som kan räkna rytmer och de som kan förstå det här med matematik, som jag inte riktigt, jag listar inte ut vad kommer nästa. Jag kan gissa att det kommer en till pandemi, det kan jag absolut gissa, men då är den fabricerad liksom den förra. Den är fabricerad och tillverkad i ett syfte som jag inte riktigt har klart för mig, det är en gissning. Och det ekonomiska läget går i cykler. De som oligarker som de kallas, de som har den största tillgångarna till pengar, till makt, till kontrollen, har jobbat upp det här på väldigt lång tid. Och det som hände då, Rurik, på 700-800-talet, det som försik där, spelar roll för oss idag, enligt Putin, enligt vissa historiker. Så att det, hur världen ser ut beror på någonting som har pågått väldigt länge. Väldigt länge. Vissa saker förändrar man fort. Vissa saker går förändras hela tiden. Vissa saker tar lite längre tid. Vissa saker tar ännu längre tid och så vidare. Men saker i ditt liv kan du påverka hela tiden. Varje dag, varje minut kan du göra någonting som är bra. Som påverkar ditt liv i positiv anda. Och sen så hur stort ditt liv ska spela roll för övrigt är ju upp till dig. Och hur stort det övriga får spela roll hos dig är lite också upp till dig faktiskt. Det finns några saker som vi kan se till att lära oss. För att må bättre i oss själva. Och då kan det vara
min relation till min erfarenhet, min relation till historia, min relation till allt som någonsin har hänt mig. Vad känner jag för det som var då? Ångrar jag saker? Är jag bitter över saker? Är jag rädd för det som minnet eller är det traumatiserat och så vidare? Min relation, min emotionella relation till min historia är mycket intressant. För var jag lägger energi någonstans. För att vi tar alltid med historien, även om våra 1200-1300 år bakåt skulle se cyklerna, hur världen bildas, hur land skapas, hur gränser dras, hur ekonomiska system byggs upp, hur makt fördelas, hur det kommer sig att det ser ut som det gör idag i den politiska världen, i den ekonomiska världen, i landsdragningar som förändras över tid. Saker och ting förändras över tid. Och vi håller på att förändra väldigt mycket nu inom det ekonomiska systemet. Inom maktsystemen. Och så vidare. Men det tar sin tid. För det är väldigt stora system som ska förändras. Men några saker som vi ska lära oss, det är alltså vår relation till det som är vår erfarenhet. Vår egen personliga historia. Hur förhåller jag mig emotionellt till det som som har hänt mig? Lever jag kvar i det så spelar det väldigt stor roll. Någonstans måste vi komma överens med det. Jag har ju arbetsmetod för det. Och då måste jag ju se dig, träffa dig för att förändra din känsla för saken. Jag förändrar egentligen inte minnet, men emissionen gentemot minnet. Det är en sak. Hur vi förhåller oss till nuet är otroligt intressant. För att just detta eviga ögonblick som vi lever i ett evigt ögonblick. Detta ögonblick som är den enda stunden som du överhuvudtaget kan göra någonting med. Det finns bara en enda stund du kan hantera med någorlunda medvetenhet. Det är detta nu. Det som var då är då, det som är sen, det kan du inte. Du kan inte göra någonting med det. Annat än förändra relationen till det, men du kan inte göra det. Detta nu kan du hantera. Detta nu. Och om vi vet då att saker går i cykler så kan vi också emotionellt, energimässigt hantera detta nu. Förberedande. För att förbereda. Nästa nu, nästa stund, imorgon, om 2 år och så vidare. Du kan påverka din framtid i nuet. Men du kan inte göra i framtiden. Det kan du inte göra i dåtiden. Kan du bara göra nu. Den emission, den energi som är du nu påverkar nästa cykel. Påverkar nästa rörelse i detta tidsaxel. Din lilla tanke påverkar nästa tanke, din känsla påverkar nästa känsla och så vidare. Och det i sin ger större och större ringar på vattnet, så att säga. Större och större effekt på dig, större och större effekt på din omgivning och så vidare. Så att det är någonting vi kan lära oss hantera hur nuets, genom att... Förstå de teknikerna. Förstå hur vi bygger upp konnektorer i hjärnan, synapser och tankebanor, tankegångar, energibanor och så vidare. Och hur det påverkar dig rent fysiologiskt, kroppsligt, energimässigt, emotionellt, psykiskt, fysiskt, teoretiskt, på alla plan. Det är en sak. Och sen är det relationen till framtiden. För att den här människan som jag pratade med var ju väldigt orolig. Hur ska det gå? Hon funderar mycket
på hur framtiden skulle vara. Och då lever man nu i en förutfattad oro. Oro är alltid förutfattad mening. Oro är alltid en conclusion, hur jag får säga det här. Alltså en fantasi. Förutfattad idé. En framförallt så är det en föreställning. Framförallt så är det någonting du inte vet. I statistiskt sett så tror jag det är 80-90% av allt du oroar dig för kommer aldrig hända. 80-90% av allt du överhuvudtaget oroar dig för kommer inte hända. Och att ta ut oro, ta ut känslan, skapa den energin i dig själv som bråkar med dig, som rör om, som gör oreda i dig innan någonting överhuvudtaget har hänt. Kanske känns onödigt, men kanske känns nödvändigt för någon. Det där måste vi förhålla oss till på något sätt. Förhålla oss till förutfattad framtid. Föreställd framtid. Det är någonting vi får förhålla oss till. Relationen till min historia. Hur förhåller jag mig till nuet? Hur förhåller jag mig till framtiden? Det är sådana saker vi kan påverka. Det är sådana saker vi kan göra. Och det kan vi göra nu. För vi har ingen annan stund att göra det. Att göra någonting med dåtiden eller framtiden. Annat än detta ögonblick. Detta nu. Det är den enda stund vi kan göra någonting åt både min historia och min eventuella framtid. Sen så kan vi också undra. Hur stor påverkan har jag? Hur stor påverkan har de? Ska vi? Alltså när jag säger som så här om i världshistorien, Rurik och så vidare. Och du vet alla oligarker som kommer och tar för sig, armbågar sig fram och har lyckats också skapa stor makt. Världens första diplomat hette Wallenberg. Han stationerade sig i Asien någonstans, undrar om det inte var Japan. Strax före första världskriget. Den titeln diplomat. Jag undrar om den fanns innan. Jag tror faktiskt att Wallenberg var först med att skapa den titeln diplomat. Diplomatstämpel på sig själv innebär att han står utanför lagen på något sätt. Det var en Wallenberg. Tror jag. Jag undrar om det. Jag tror inte det fanns någon diplomat för honom. Hur som helst. Säg någonting. Va? Vi tar för oss. Det finns folk, det finns familjer, det finns energi inom grupper som jobbar hela tiden med att ta för sig hela. Och då säger jag som så här. Den ene tar för sig på grund av att den andra släpper taget. Den ena tar större del på grund av att den andra inte sätter stopp och inte säger ifrån. Inte tar för sig. Ibland är vi snälla, ibland är vi ödmjuka. Så går vi före och visar hur snäll man ska vara. Och människan är inte alltid klok. Människan är inte alltid snäll. Människan är inte alltid vänlig. Människan kanske är en girig buk. Människan kanske är ett jäkla svin. Och människan kanske är narcissistisk, psykopatisk, maktlysten och så vidare. Och en människa utan etik och moral, utan hjärta och själ för nästa, kommer ta för sig, kommer sno som godis från barn.
makt, kontroll och så vidare. Och den som då inte är stark nog att hålla kvar sin kaka, sin del av kakan, sin del av makten, sin del, den kommer känna sig förbisedd kanske. Hur som helst, världen kanske ser ut så för att en del är medvetna om hur man skapar sin verklighet och för att andra är mindre medvetna om det. Och världen går i cykler. Oavsett om du, hur starkt du påverkar saker och ting. Jag vet hur man gör, jag vet. Men du kan fortfarande inte gå snabbare än takten som tillåter förändringen. Men vi ska förhålla oss till det här. Vi förhåller oss till vår historia i emissioner, relationen till vår historia. Vi förhåller oss till nuet och vi ska förhålla oss till framtiden. Oro är en förutfattad tanke om att det går åt pipan på något sätt. Det kan gå väldigt bra. För att allt det som försiggår i världen just idag är att blotta, att frilägga, att framhäva, att upplysa, att folkbilda. Och det leder till något väldigt bra. Väldigt bra. Och jag vet till 100% att vi är på väg åt rätt håll. Till 100%. Jag vet. Och utveckling kan ju se för jäkligt ut ibland. Det ser lite trasigt ut i kanterna innan det blir stabilt. Innan det blir helt. All kärlek till dig.